redan i studien att det här kommer slå. Man har ju kanske ett lite önskel, en tanke om att detta är säkert fler än oss som liker. Men om det blir en så kallad hit eller det, det... Ja, annars, jag vet inte. Nu står de och trampar här, för ni måste upp på scenen. Er skiva heter Kort och gott Värmland. Vi är i Värmland och det är bara att köra. Lycka till! Tusen tack! Fiat-brev sommarfashion med programledaren Jakob Lidén. Jag tycker det är allvarliga saker vi arbetar med. Men det är väl också en missuppfattning att allvarliga saker inte är roliga? Ja, det har du rätt. Jag måste avsluta här lite konstigt också. Jag träffade Sein från Röksätt igår och snackade lite med honom. Och han ville hälsa en sak till dig och det var att du måste komma ihåg att mata grejerna på huvudet. Vad menar han med det? Vi kan säga det till Cecilia. Någon som du spelar med alltså? Ja. Jag har en grävlingshatt som cirkulerar. Ja. Och den ska få mat, glöm inte det. Ja, det är riktigt djur. Gå iväg, va?